Mm, vad god. Mm. Vad är det för något? En macka. Ja, men det är som en frön. Ja, det är en bagel. Åh, det har jag aldrig ätit. Men... Ja, kör vi. God dag. Aubergine med tahini, fullfull, kamon, hummus och ton. Ja, vad fan, ja, det blir ju gott. Jag har aldrig ätit pingvin när jag är. Inga pingvin. Vad är det? Åh, vad bra. Jag tror vi hinner innan ni bara skrattar, va? Klippa det. Vad fan, tjena dig, Jukko! Vad jävlar, de där. Yes! Vansinnare Jukko! Nej, nej! Det där går inte. Nej. En rejäl. Va? Kan det inte bara vara en... Nej, det... Jo! Men sluta! Jo, det är så! Klappna av ansikte. Vad jävla dum. Kom igen nu! Ja! Nu kör vi sista här. Mm. Ah. Vänta, jag måste bli avslappnad nu först, vänta. Du ska inte skratta! Va? Nu kommer det! Jag men alltså inte sånt, nej. Men min mode. Sen ska man komma lite för sent då. Då fattar de, he's a very important person. Coming too late. Fuck my asshole, please. Just, nej, jag kan inte säga. Jag kommer lämna lilten i lådan över helgen. Över helgen kommer du vara i lådan. Så att du lär dig att ansvar är inte viktig, gast. Jag får panik, ja. Ja, bra. Då lär jag gå. På riktigt? Oh. Jag får panik. Det är sig bra det. Nej. Nej. Gå nu då. Tyst. Nu jävla skärper jag mig. Kom igen nu! Det är munk. Oj, förlåt jävla. Jag skrek i ditt öra där. Aj, förlåt. Nu kör vi. Fan, nu sitter han. Mm. Ja, han är ju nergrä. Ska vi köra? Jo, du kan se det! Ska vi? Fan, ingen. Ja, han är ju nergrä. Han är ju ner, alltså nedanför grävmaskinerna. Jag grämmer. Nedanför grävmaskinerna. Ja, men jag håller på att försöka förklara. Det kan inte svara. Gå och sätt dig själv då, klotpelle. Nej. Varför gjorde hon så? Jag vet inte. Nej, förlåt. Nu. Men vad gör du här i? Tommy har låst eller stängt. Vad fan! Men vad gör du här? Tommy stängde in mig i lådan. Varför det? Jag har varit arg. Jaha. Ja, jag tänkte bara att jag skulle komma... Vad menar du? Vad fan skulle jag säga? Nej, men, Vänta, ser du näven? Nej, alldeles grumligt. Ja, har han tur någon syn där. Nu då? Lite upp på det. Ja. Örjan ska liksom skimla, då blir det bra. Ja. Då säger jag nej, inte nu heller. Du behöver inte svara så mycket nu. Får man inte skratta i filmen heller, va? Nej. Alltså blir den vanliga steka. Slå till med någonting helvilt. Man är ju...
Skicka. Ja, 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 det är inget. En tjej, en kille. Och vad blir det? Nej. Nej. Ja. Ja, vi delar på bolognese. Sjuken. Nej, nej. Ja, förlåt. Jag ska komma på långt efter. Ja. Nej. Nej. Åh nej. Svälj nu, Eva. Nej, Eva. Bryta kaffe i hela rummet här. Nej. Ja. Har du kvävt av kakan? Oh, det var oväntat. Ja. Men lök! Men Sulle! Sluta! Ge dig! Någonstans där i då? Patricia, det är väl inte många som har sagt till dig att du är typ världens snyggaste brude. Men låt mig bli den första. Det där var bättre! Det var bättre! Ja, ja, det jag vet jag. Det har han. Åh, men gud, jag dör. Då var hantverkan på plats. Du behövde alltså någonting som fiffuffa. Ja, men senare. Senare. Ingvar Andersson heter jag. Ja, Bengt. Du var... Jag tänkte på tård. Ja, förlåt. Ja, vangt. Ja, kör det lugnt. Ska jag kappa om? Ja, då. Nej, det behöver inte. Måste jag ja. Va? Ja, men du har ju ett stucka klart där. Nej, det är det jag väntar på. Jaha, okej. Vad är det så? Jo, då. Det är bra. Vi rullar på bara. Mm. Ja. Massa inom kyrkan, då får man inte dricka. Jag tror att Karin har nämnt det någon gång, alltså det är stenhårt. Jävlar vad himmare med det. Ta det. Ut härifrån, jävla pissidiot, sa läraren. Han var i sinnessjuka. Kommer du ihåg att han hade med sig pistol till skolan? Tryckte han mot mig och mitt huvud. Håller du inte käften, Ulf, då skjuter jag, sa han. Vad jävla dum! Det är ju jättedumt det så. Ja, jag har ingen skott i jävla fitta som det är sist. Nej, vi har ju det där sista. Jag vet. Vad var det där för lärare? Jag vet inte. Kände du tår då? Ja. Gärna. Ja. Ja. Ja, jag vet inte, men svärmor alltså, vilken skön kvinna. Nej. Ja. Vad håller du på med? Kuken hänger. Nej, det är jävla fan längre. Bättre att den står. Ja! Nej! Jävlar! Förlåt, jag får psykfall av det här. Ja, det är jävla svårt. Vad fan håller du på med? Ja, jag kommer nu. Ja, nu måste jag. Gör det en gång till. Är stuga där då? Nej. Ja. Fan håller du på med? Au! Ta bröna. Nej. Men. Nu tog jag inte på bröna, va? Nej. Men nu kommer det. Vad fan håller du på med? Men. Vad fan håller du på med? Det är som sagt ett slätkopp. Det blir bra för mig. Det gör. Fika bröd. Jag blir så pruppig. Uh-huh. Jag visste det. Men alltså, är du så fult pruppig? Ja, jag vet. Den där är fin. Men ge det för fan! Yes! Ha ha ha!
Du tog inte jag i riktigt. Det... Vill du göra igen då? Men lugna dig nu, sluta! Skriker så jävligt. Men vad fan, nej jag kan inte. Det var bra. Nej, det var inte bra. Det spelar ingen roll att han är polis. Nej, men det är väl inte det som är problemet. Nej, men vad är det då? Han har väl inte gjort oss någonting? Ingmar? Ja? Vet du varför det tog slut mellan två? Du kan ju köra därifrån om du vill. Okej. Ja.